Innan behandling var, vad kan man säga, på jag var nere i något, har jag förstått, min fru har sagt, du är deprimerad. Du, nej, säger jag. Det, jag är inte sånt. Jo, men det är du, säger jag. Och jag liksom drog mig för att göra saker. Nej, bara jobbigt och så. Nu gör jag saker, även fast det är jobbigt liksom. Jag har ju problem med ryggen, men så att det blir tungt för mig att göra vissa saker. Och promenera och gå och sådär. Men jag har fått tillbaka livsluften lite och har insett att jag var nog lite deprimerad ett tag. Det är väl just att jag känner mig mer motiverad och pigg än vad jag var tidigare. Och sen har jag fått tillbaka sexuella lusten lite mer. Men det ska väl bli ännu bättre, hoppas jag. Kanske inte återgår till en 16-årings sexuella, men en 55-årings kanske.